Och sen drog hon. Vadå, hon stack bara? Bara sådär? Shit. Utan att säga något. Vi har inte hört av sen dess. Fan, det är kämpigt alltså. Hon sa att hon behövde tid. Jag vet inte, hon verkar må skit just nu. Låt henne tänka lite bara. Ja, precis. Men börjar vi typ nu? Här är det ju! Men det är inte nu. Okej. Men Saga, vänta! Saga! Saga, förlåt. Allting blev bara så himla fel. Jag vill kunna lita på dig, Linnea. Jag vet. Och jag vill kunna finnas där för dig, som vän. Jag vill inte heller förlora dig. Jag saknar det vi hade. Jag saknar dig med. Ska vi ha julbak ikväll? Som vi hade när vi var små. Ja, precis. Och vi brände alla pepparkakor. För vi inte fattade hur ugnen funkade. Och min mamma som alltid blev lika irriterad varje gång. Och bara, men tjejer! Pepparkakorna blir ju helt förstörda! Precis. Ja, okej. Julbak blir bra. Skulle det komma fler? Det är Christian. Är det? Ja. Men öppna då. Va? Ja, öppna dörren. Han kan ju inte bara stå där ute. Ska jag? Ja! Han väntar ju! Men Christian, alltså jag kan inte.
Christmas. Yes, it's Christmas.